Absolut nej. Inte, absolut inte. Så långt gick det aldrig. Nej, men det var väl helt enkelt så att vi... Ja, vi gled isär. Ja, precis. Men nu har vi bestämt oss för att satsa. Ja. Ja, reda ut alla gamla missförstånd och satsa framåt. Mm, ja, därför att vi har en sak som är viktig, det är att vi älskar varandra. Vad kul! Okay. Jag är Siri Hjertén, jag bor med Lennie. Jag talar inte här om lite nere. Jag talar om dödstrött. Jag har varit dödstrött så länge. Och det är min stora sorg, förstår ni, professor. Under alla dessa år, om hon kunde beskriva alla dessa år. Fy fan, hör vad jag säger! Fy fan! Skärp dig, Liselott. Vad ska du säga, va? Är det någon som ska skärpa sig så är det väl ändå du som ska skärpa dig. Mamma, vad är det som har hänt? Det fanns ju mat. Jag är redan förberedd. Det finns ju 2 portioner här. Redan förberedda. Jag vill inte ha dina svettiga potatser. Jag äter vad jag vill. Så där säger man det till sin mamma. Gud vad ni är otacksamma. Båda två. Ni hatar mig, eller hur? Jag känner det. Men vet ni vad? Ni ska slippa mig nu. Du åker inte. Jo, jag bor hos mamma ett tag. Roger var ju... Han var ju affärsman. Han hade jämt en massa järn i elden. Vad var det för slags affär? Fastigheter mest. Han var delägare i en förmedling som köpte och sålde fastigheter. Hade han några ovänner? Jag har väl alla affärsmän. Inget särskilt som hänt senaste tiden. Han kanske verkade lite pressad på sistone. Han kanske oroade sig för någonting. Oroade sig för... Vadå, till exempel? Nej, han berättade aldrig om sina affärer för mig. Det gjorde han inte. Vet du när han gick hemifrån igår kväll? Nej, jag vet inte. Jag var på teatern med en väninna. Skulle du kunna hjälpa oss med namnlista på Rogers affärsbekanta?